Kungen och drottningen hade 3 unga döttrar. En klok gumma hade sagt att det vilade en förbannelse över dem. De fick inte vistas under bar himmel innan de fyllt 16 år. Ett krig bröt ut och kungen red ut med sin armé för att strida. De var borta nästan 2 år. När de återkom fick kungen veta att döttrarna hade förts bort av en vindemån när de lekt i trädgården. Kungen var förkrossad och han sände ut skepp och män att söka efter de bortrövade prinsessorna. När det inte längre fanns ett krig blev många av de mönstrade soldaterna friställda. En sådan soldat drömde en natt att han såg de 3 prinsessorna och att han skulle hitta dem. Soldaten ville söka prinsessorna så som han drömt om. Men att gå själv blev nog väl svårt, tänkte han. Så han talade med 2 andra soldater, en fänrik och en sergeant, som friställts samtidigt. De var med på förslaget. Tillsammans gick de till kungen och berättade om soldatens dröm. Kungen gav dem var och en 100 dukater, en häst och sadel, samt lovade en stor belöning om de lyckades i sitt uppsåt. Nästa morgon, när de 3 kamraterna skulle påbörja resan, visade det sig att fänriken och sergeanten spenderat natten drickande vin och spelandes kort med andra källarkunder. De hade förslösat alla sina pengar och tillika satt sig i skuld. Soldaten löste ut sina kamrater och efter en stadig frukost gav de sig av. De red lång väg genom skogar, över gräs, slätter och över berg, så som soldaten drömt. Så kom de åter till en stor skog och där möttes de av ett stort troll, det största de sett. Fänriken och sergeanten blev rädda och ville vända åter, men soldaten red fram mot trollet. Trollet talade hövligt. Mitt namn är Lunkentuss. Vart ämnar ni eder, go herrar? Soldaten svarade, vi söker 3 prinsessor som rövats bort av en vindemån. Sa trollet. Det finns i ett slott 80 mil bort, bland de höga bergen. Där råder kungen över alla troll. Men han och 2 av hans prinsar är nu bortresta på ett bröllop. Om ni skyndar er kan ni råka prinsessorna medan trollkungen är borta. Soldaterna red ytterligare 8 dagar och nätter innan de kom till de höga bergen. Deras mat var nu slut och de var mycket hungriga. När hästarna inte längre kunde komma fram klättrade soldaten upp för bergsväggen och slängde sedan ned en repände till fänriken och sergeanten. De kom fram till en stor järndörr med en enorm guldnyckel i låset. Det tog all deras kraft att vrida om nyckeln. De kom till ett stort rum. I en öppen spis stod en gryta och kokade. I ett rum invid fanns gevär, kulor och krut. Gott, sa soldaten. Låt oss gå på jakt och se vad vilt vi kan skjuta. Vi kan koka det i grytan här. Fänriken och soldaten tog varsitt gevär och gick på jakt. Sergeanten väntade ensam i rummet. En av trollprinsarna återkom och fann sergeanten ensam. Trollprinsen drog sitt svärd, högg av sergeantens huvud och slängde undan kroppen. När fänriken och soldaten kom åter, tomhänta efter jakten, fanns ingen sergeant att finna. Det var en stackare till karl som inte kunde svälta en eller ett par dagar utan skulle rymma sin väg, ropade soldaten. Jag prövar jaktlyckan än en gång. Du stannar om sergeanten kommer åter, sa soldaten till fänriken. Så gjorde det. Men medan soldaten var borta kom den andra trollprinsen åter. Och det gick för fänriken så som det gått för sergeanten.
Soldaten kom åter med den skjuten haren, men kunde inte finna vare sig sergeanten eller fänriken. Vilket sällskap jag hamnat i, utbrast han. Hur har det rymt båda två? Det klarade inte att gå hungriga ett par dagar. När soldaten sökte efter sergeanten och fänriken fann han blodspår, och han förstod att det kanske fanns mer bakom kamraternas försvinnande än han först förstått. Han fann även en dold lucka i golvet. Han öppnade den och under den fanns en trappa. Soldaten gick ned för trappan. När han kommit pass 30 steg började han tveka om han skulle fortsätta. Men taket hade börjat sänka sig ned efter honom, så han var tvungen att fortsätta. Han kom så fram till en dörr i silver. Innanför fanns ett rum med guldkronor och väggar blanka som speglar. I den motsatta väggen fanns en gulddörr. När soldaten gick in genom den dörren fann han de 3 prinsessorna. Vem är ni och varifrån kommer I? Frågade de. Kungen har sänt mig att finna de 3 bortrövade prinsessorna och föra dem åter, svarade soldaten. Vi är dessa prinsessor, men trollkungen väntar strax åter och han kommer säkert att dräpa er, ty han är mäktig och grym. Må så vara. Det gläder mig ändå att se er, nådiga prinsessor, välbehållna. Det kanske finns en möjlighet. I rummet här bredvid hänger ett stort svärd. Där finns en flaska med en dryck som ger styrka att hantera svärdet. Snart därefter kom trollkonungen åter. Jag känner lukten av människoblod, röt kungen. Soldaten steg fram från bakom dörren. Det ska du bli varse, svarade soldaten och högg av trollkonungens huvud. Prinsessorna blev innerligt glada och tackade för att de frälst ur trollets våld. Soldaten kunde dock inte fullt ut dela deras glädje. En sak gör mig ont, sa soldaten. Jag hade en fänrik och en sergeant med mig och jag vet inte vad som hänt där. Kanske de mött trollprinsarna, då har de säkert förlorat livet. Det ska de dyrt få betala för. Var kan jag finna trollprinsarna så att jag kan sända dem samma väg som deras konung? När konungen dog även prinsarna. I konungens bälte kan du hitta en pipa. Om du blåser i den kommer människor som dödat i slottet att väckas till liv igen. Soldaten gjorde så och strax stod fänriken och sergeanten där. De berättade om sina möten med trollprinsarna och var mäkta förvånade över att åter vara levande. Prinsessorna visade en väg ut från slottet. Det var en smal och farlig väg och de fick ta sig fram försiktigt. De kom så fram till ett hål som likt en skorsten sträckte sig upp genom berget ut till det fria. Soldaten klättrade raskt upp genom hålet, skickade ner en repände så att sergeanten och fänriken kunde klättra upp. Soldaten klättrade sedan ned igen för att hjälpa prinsessorna. De fick var och en hissas upp i en korg. Slutligen skulle soldaten hissas upp. Han hade emellertid nu blivit tveksam om fänrikens och sergeantens avsikter, så han fyllde korgen med några stenar och lät den hissas upp utan att själv följa med. När korgen var halvvägs upp släpptes repet och korgen föll tillbaka ned. Fänriken och sergeanten kastade ner en granat som exploderade så att hålet kollapsade. De lurade sedan prinsessorna att det var ett naturligt ras som inträffat och att soldaten dött i en olyckshändelse.